hopp om att du ska svara. Jag skyndar mig alltid att lägga på innan en kroppslös röst insisterar. Detta nummer är inte längre i bruk. Vi är inget mer än Carl Sagans blekblå prick. Dröm om en kosmisk solstråle. Maya Angelos dikter flög med Orion till rymden. Ett budskap till någon lyssnande, läsande engelskspråkig intelligens om vår plats i den kosmiska världsordningen. Skjuter upp din mobil i rymdraket. Lyssna till glömt kosmiskt brus. Hör ditt yngre jag svara. Berättar hur mycket vi saknat dig och allt du gått miste om. Saknar dig och att du gått miste om.